men kära någon, inte avslappnande. Salladsdressing. Nu tänker jag sitta i min slappa stol och slappa. Vems leriga fotspår är det här? Mer grillkorvar, tack Bluey. Varsågod. Tack så mycket. Äntligen. Nu får jag slappa. Nu är korvarna klara. Korvar! Sluta på er sallader. Ser bra ut, Billy. Kolla på dem. Bra gjort, Billy. Det ser jättegott ut. Tack så väldigt mycket. Tycker inget säga något om salladerna? Jag tror vi är färdiga för idag. Nej, pappa, jag vill inte gå upp. Jo, men kom upp nu, Bingo. Jag fryser. Svep in dig i handduken bara. Jag tog inte med någon. Ja, men skaka då. Jag har inte lärt mig att skaka än. Kom igen nu! Nej, jag vill inte gå. Jag stannar kvar i poolen. Jag kan inte skaka ordentligt. Men hörru, hjälp mig med din syster. Jag tänker aldrig kliva upp ur den här. Ja. Pappa, jag är kall. Pappa, jag fryser. Pappa, jag är hungrig. Pappa, jag svälter. Pappa. Pappa, pappa. Okej. Kan ni snälla bara sluta säga pappa? Jag tycker faktiskt att pappa är tråkig. Mamma är mycket roligare. Åh, det var kul att höra. Mamma! Jag tog med alla badgrejer som ni lämnar hemma. Ja! Baba Keio. Jag kanske borde gå tillbaks. Jag tror att jag promenerar tillräckligt för mig själv. Åh, pappa är bara en blå fläck. Kan inte gå bakåt och inte framåt. Vad ska jag göra nu? Mammas spår! Lilla sjöjungfrun måste vara modig. Jag är sjöjungfrun som har fått ben, men bara för en dag. Gick det bra, Bluey? Mitt knä. Får jag se? Ja, okej. Det är bara att hugga av benet då. Nej! Vadå? Du behöver väl inte två? Bäcken! Oj, bäcken är ju underbar. Fast det finns en ännu finare plats där borta. Jag brukar leka där när jag var liten. Okej, då stenhoppar vi! Usch, en del stenar är vassa. Ha inte bråttom och se upp för dem som är vingliga. Den här är vinglig. Ja, den är vinglig. Och de som är gröna är halkiga. Jag svalde lera. Vad kan hända? Lite lortresa magen. Det här är otroligt. Vi känner att svackade ut oss. Åh, vi måste flytta ut i skogen. Nej, inte den här, för hon har inte badat på 3 dagar. Jag gillar att lukta illa. Farväl, söta, stinkande kock. Jag får väl ta och bygga ett hus av pinnar. Bonjour. Hej. Tu veux jouer avec moi? Va? Est-ce qu'on joue ensemble? Jag är inte helt säker på vad du pratar om. Oh, tack! De här är till mitt hus. Min betjänt sparkade ut mig. Oh, une maison, c'est super! On peut prendre les plans pour faire les murs. Oh ja, vi kan ha dem som väggar! Oh, c'est très beau! Nu måste vi få tag på mat. Snyggt vindskydd, Bingo. Tack. Jag tänkte fixa några musslor. Musslor som pussas. Bluey! Nej, jag måste ha ramlat av mitt skepp.
Vad är det, Bingo? Det är en vuxen. Vi äter honom! Var inte rädd. Vi är snälla. Inte jag! Bluey, sluta bita honom. Vuxna hör inte hemma på ömattan. Jo, snälla. Jag vill bara tillbaka till mitt skepp. Du kan stanna hos oss till ditt skepp kom tillbaka. Eller tills jag blir jättehungrig. Jag måste säga, det här stället känns rätt avslappnat. Vad blir det för frukost? Hör upp, vuxen. Om du vill stanna på ömattan måste du jobba. Chop, chop, chop. Åh, nej. Vad surt. Det är så här vi plockar vår egen mat. Frukt. Ha, enkelt. Frukt. Det där är en orm. Ta bort den! Vad är stubbfest? Ja, vi ska gräva upp den stubben och sen den stubben. Oj. Dra på lite musik, ni unga kan leka. Och damerna tittar på när vi blir helt svettiga. Eller hur, tjejer? Det kan du haja, Lockys pappa. Ja, då sätter vi igång. Vad ska vi leka? Jo, jag vet. Vi kan ha nagelsalong på den här stubben. Ja! Pappa, vi ska bara använda den här stubben som vår nagelsalong. Det går bra, Bluey, men bara tills vi är färdiga med den här stubben, okej? Okay? Okej! Okay. För då kommer vi och gräver upp den där. Japp! Yep. Så då är du med på att om ett litet tag kommer vi bort till er och gräver upp den stubben. Ja, jag är med på det. För det är stubbfest. Och det är en stubbe. Jag fattar, stubbfest. Okej, okay, nu öppnar vi salongen. Hurra! Men Bluey, Mackenzie, var är era faddrar? De sprang iväg från oss. Åh, kära någon. Tycker de inte om oss? Jo då, det gör de. Men det kan vara svårt att vara 12 år gammal ibland. Vad menar du med det? Här, ge mig de där barkbåtarna. Jag ska visa er något. Se så, håll tillbaka vattnet. Det var en gång 2 6-åringar som flöt omkring helt lugnt och stilla utan ett enda bekymmer. De blev 7 år gamla, sen 8, sen 9, sen 10, sen 11 och sen blev de faddrar och sen... Jag kan inte hålla emot längre! Akta! 12! Woo! Där åkte de iväg på ett stort äventyr! Håll i er faddrar! Ja, håll i er faddrar! De åkte hitåt och ditåt. Kommer de klara sig? Jag vet inte! Ja, de klarade sig! Hurra! Och de levde lyckliga i alla sina dagar. Ha tålamod bara.